500 kronor per spin. Max bet på Taco Brothers. Nu kör vi. Vi har precis satt in 50 000 kronor på Maria Casino. Och vi börjar med 100 spins på 100 kronor. Sen kommer vi höja upp och maxbetta igen på slutet. Yes. Vad vill vi ha i det här spelet? Alltså här vill vi ha wilds, det är klassiskt. Vad vill vi ha? Och sen såg du där på första reelen nu så kom ett kassaskåp. Vi vill ha 3 kassaskåp. För då kommer vi in i det berömda bonusspelet där vi ska frita tacobröderna. Och vi gör det här för att vi vill få kasinon mer intresserade av välgörenhet. Så spela kasino för massa pengar. Och att spela kasino för massa pengar så här är en svindålig idé, så gör inte det här hemma. Men vi gör det här för att vi vill uppmärksamma kasinorna mer på välgörenhet och göra vettiga saker. Så vi kommer ge bort alla pengar vi har kvar på kontot i slutet av den här videon till en organisation som jobbar med att hjälpa barn som har andningsproblem. Och det kostar ungefär 10 kronor att hjälpa ett barn. Så att alla pengar som går på kontot, oavsett om vi vinner eller förlorar, kommer vi ge bort. Och vi började med 50 000 på kontot. Vi har 47 och 3. Har du märkt att det finns 2 olika tacosymboler? Eller wildsymboler? Det är en som det står wild på, en som det står taco på. Det är därför jag blir så förvirrad. Oh! Jävlar! Nu! Det där måste ju vara svinbra! Och den där, Taco Brothers, blir ju respin. Oh. Aj. Men den där såg ju Men det där var ju typ ett bonusspel kan vi säga. Nej. Nej. Ja! Så igen! Yes! Yes! Men vad betyder det där nere? Men det betyder att man kommer springas överallt, det betyder mycket pengar. Jaha, den väljer hur många gånger. Jaha, jaha, det var det blir som gånger en då. Det är ju jättedåligt. Okej, okay, så okay. Vi är i bonusspel igen och den är jättedålig. Ja, det här är ett jättedåligt level. Och nu spelar kameramannen. Hon har heller vår kameraman vatten på golvet. Han sprutar ut. Kom igen nu. Och kom Carmencita då fram från början. Och som Walking Wild. Och Carmencita tillbaka till Selin varje gång hon kommer in. Erik, jag blir så exalterad. Men vi missar ju. Vi har inte vunnit en spänn. Jo, nu 50. Oh, det var så bra. Det där ser bra. Det där var monsterträff. Här där är oj, det är riktigt fint träff. Ja, men 400 pengar. Kan han komma ut i fängelset? Ja, nej, jag tror inte den andra väl åkte in. Är det slut nu eller? Ja, det var slut då. Gick det för dig, Evar? Jag kanske får revidera det här att det är världens bästa slott. Vi är snart 100 spin in. Vi ligger back 3 och 4 och nu sätter den. Oj, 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 respin, tack. Och så in med 2 kister till. Eller ja, 2 till. Nej. Och vi ska maxbetta på den här maskinen snart. Och, Erik, bara för att ge dig perspektiv. Alltså när jag kör den här själv, då kör jag 10 kronors nivå. Och det är för mig det hög nivå. Och sen ibland har man varit på nosa på 20 kronors spins kanske. Men nu kör vi liksom 100 lappar. Alltså jag känner mig så jävla oskön som sitter och skrattar åt dig. Det var 100 spins. Fan, det gick snabbt. 200 kronor per spin, 100 spins till. Okej, okay, Macan, det är nu. Oj, där händer lite pengar. 200 pengar. Marcus. Vad var du sa att du brukade köra? Jag framstår som en sån douche i den här serien. Jag lovar, jag är en snäll och fin människa. Min fru bara, vad gjorde du idag då? Nej, jag var med den där miljonären. Ni som tittar, jag testar inte det här hemma. Erik är obegränsat rik, det kan man ändå säga. Han har redan skänkt över 40 miljoner till välgörenhet, bland annat 10 miljoner till Mr. Beast och något välgörenhetsprojekt när ni räddar världen. Vi räddar världen. Ja, så han har råd att göra det här på den här nivån. Stick to the 2 kronor. Jag bara tänker på att vi hade en villa en gång i tiden där det stod ett kassaskåp i. Och sen så lyckades vi äntligen hitta nyckeln till det här kassaskåpet och tänkte, det måste ju ligga någonting i. Uh-huh. Så var det tomt. Nej. Så här känns det. Jag hittade ju en sopsäck när jag var ute och fiskade i en sjö där vi bodde. Så jag drog in och så var det en stor svart sopsäck, så drog vi upp den. Då sprack den, så var den full med porrtidningar. Och de var ju blöta så man kunde bara läsa dem en gång varje tidning. Så vi satt och så här med andakt och bara, ja det var det. Och jag kommer också ihåg, det här kan vi nog klippa bort. Men jag förstod inte varför alla tjejerna hade mjölk i ansiktet, kommer jag ihåg. Nu jag klipper vi inte bort. Okej, nu kör vi hörni. Varje like ger oss tur och varje like gör vi om till en krona till välgörenhet. Så likea episoden, mina vänner. Alltså Mackan, vi har kört 170 spins. Vi ligger back 16,5. Vi börjar med 50 000. Snart ska vi maxbetta. Men du som tittar, i slutet av den här videon så kommer vi ge bort en massa Apple-prylar. Så håll koll efter det. Haha, jag kommer ihåg att säga det. Nice on the prize. En träff. Ja, det var stort träff. Pang! Ja. Alltså storträff 160. Ja, det är lite magert faktiskt. Alla slottar är fantastiska när de är på rätt humör. Där måste det vara en fining. Massa 160. Ja, då undrar man så, hade vi kört 2 kronors nivå, vad hade vi vunnit då? En spänn eller? Typ 3 tuggummin. Ja. Liksom ett bokmärke.
Åh, nu händer det. Tack. Alltså, jag är tack. Taggad på den här. Ja! Nu då, en stor nu då. Men så ett X. Igen. Maria Casino, ge oss lite tuj nu. Nu är vi alltså inne i bonusspelet pengar. Igen, hörrni. Den där måste ju vara... Oj! Jag sa ju det! Mamacita! Nu bara regnade! Visst du att jag kan spanska? Mamacita! Una cortadito con tres pende, por favor, señore. Nu så pratar du jättekonstigt. Jag beställde en kaffelatte. Du har inte tid för kaffelatte. Nu låste de innan, men Carmencita, vi kan fortfarande få en Carmencita. Nej, han är inlåst för gott. Den där! Oj! Nu! Smack! Här händer något! 2-4! Så ja. Härligt, nu börjar vi snacka. Nu, tyvärr. Nej, han blir inlåst också. Ja, då får vi inte ens den träffen, eller? All cops are bastards, men det är ändå ett bra pengar. Och det där var en gånger pengarna. Förstår du om det hade varit 3 gånger pengarna? Då hade det där varit 70 000. Men det var inte 3 gånger pengarna. Det där var 200 spins. Och vi ligger back 8 papp. Det känns faktiskt rätt trist. Så för att vi själva nu ska förstå hur mycket 8000 är värt så går vi in på SAS. Vi kan dra till New York imorgon för det är enkel väg. Vi kommer inte hem men vi kommer dit. Den 23-31 hade vi kunnat åka till, till New York. Ja. Okej, boka den åt mig då. Jag åker väl. Vi har nu Maria Casino i studio. 500 spänn per spin. Är du med Maria? Ja. 3, 2, 1, go! Härligt. Det var inte så bra. Det var pengarna tillbaka, så nu vann det är 5x, alltså. Så den är 500. Så står det 100 så vinner vi egentligen 500. Du borde blivit mattelärare, Erik. Jag borde blivit mattelärare. Istället blir miljardär. I ett annat liv. Så nu vann 5000 då kan man säga. 5 miljarder. 5 miljarder. Nu kör vi. Okej, det var en spin. Nummer 2. Varje spin här är 250 gånger mer än dina 2 kronor spins. Ja. Han är rätt oskön eller? Väldigt ödmjuk. Spin nummer 3. Kör vi. Jag vill ha en vinst. Jag vill verkligen ha en vinst. Jag blundar. Jag vill ha den. Där, jag har ljudet. 80. Så det var 400 för 5x på det där. Hur kan du räkna det så jävla snabbt? Mattelärare. Spin 5. Kom igen nu. Ja, kom igen. Oh, ja. Nu. Där. 4 spins kvar. Vi börjar 50 000, vi har 40 600 och Robert Wells i studion. Taco Brothers, Maria Casino, nu kör vi. Nu då, jag vill. Ja, men den där är ju 1600 spänn. Bra. 3 spins kvar, kom igen. Jag är helt paralyserad. Det är ofattbart mycket pengar det här också. Ja, men jag vill så gärna se oss i ett bonusspel på den här nivån. Vill du trycka, Marcus? Ja, vi måste räkna ner, annars blir det inget. Ja, 3, 2, 1, 0. Eller? Nu! Och så respin, och så har vi 2 kister. Får vi en till på respinet? Det här blir nog ändå rätt bra. Den här blir nog rätt bra. Ja, men den där blir nog inte så dum alltså, grabbar. Det där är rätt mycket pengar. Var det bara 1 och 6? Nej, det var mer. Vi har 44 000 på kontot. Okej, sista spinnen, Mackan. Det är det hänger på nu om vi ska kunna rädda barn eller inte. Jag vill se 6 000 minst. 6 000 minst, så vi går plus. Nu kör vi kassavalven 3 stycken då. Ska jag köra då? Är du säker, Erik? Ja, vi kör. Där. Oh, nice. Oh, det där var bra. Det där är stort. 2 papp. Kom igen. Och så respin. Nej, det där var ingen respin. Man måste ha 2 Taco Brothers symboler. Men ändå 2000. Ja. 2000. Nej, vi hämtade hem det här bra på slutet. Det vart lillback. Och nu kommer vi ändå skänka 45 430 kronor, Erik. Till barn som har problem med andningen. Och vi kör en Apple giveaway som du kan vara med i, där du kan vinna massor av Apple-prylar. Och för att vara med i den så googla mariacasinogreat.com. Tack för att du har tittat. Får jag vara med och tävla?